Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel, Per. Dagens film är Mad Max Beyond the Thunderdome, från fortsättningen från förra gången. Och det är väl mer eller mindre fortsatt från liksom katastrofen. Och hur ska man säga på något bra sätt? ja, om vi sammanfattar handlingen lite kort. alltså det börjar ju med att Max tappar alla sina ägodelar, de som stjäl allting, som leder honom till Bartertown. Och därifrån så eskalerar det liksom bara värre liksom. Han måste jobba för de som styr Bartertown och så. Jo, precis. Det är ju han blir ju liksom intvingad i typ ett lite modernare turnerspel eller typ gladiatorspel. Ja. I modern tappning. Och så liksom gick han liksom inte med på dealen att ta koll på hur ska man säga, den som han skulle slåss mot. Så han var ju tvungen att snurra hjulet för att se vilket straff han skulle få. Så han blev ju liksom utkastad från den byn. Ute i liksom öknen. Och ja, vad ska man kunna säga mer? Ja, och därifrån ändras ju filmen lite grann. Då blir det lite Peter Pan-aktigt skulle jag säga nästan. Alltså musiken och allting ändras, bara liksom känslan i filmen ändras. Jo. Efter ökenscenen där. Liksom, det blir som det känns som en annan film helt plötsligt. Jo, det är någonting som du vill tillägga. Nej, det är som han säger. Musiken ändras. Och sen går de tillbaks från det. Liksom storyn liksom, Jo. den blir som mildare ett tag där. Det blir som en väldigt lugn i filmen. Mm. Ja. När de träffar Han på får liksom andas ut och sen då går de ju tillbaks igen till Bartertown för att... Ja, fast först möter han ju de där barnen. Ja, men precis. Men det är som efter det är lugnet och så kommer de ju tillbaks till Bartertown för att jaga efter de där barnen som sprang iväg. Ja, de klarar sig inte själv liksom. Ja, men precis. Och så var de ju mitt i Ja. öknen. Då var de ju bara tvungen liksom. Och Bartertown var ju närmare än att gå tillbaks. Det är ju typ som att de har ju fått någon profetia och liksom hoppas att de ska kunna komma därifrån till ett bättre land. Ja, de har byggt upp sin egen kultur där i liksom, ja, myten av den värld som en gång var. Jo, och så sen senare när de lyckas fly så märker de ju att allting är ju mer eller mindre i ruiner. Mm. Tankar om filmen. Ja, de måste ju fly Bartertown senare också för att det är ju ett försök att... Ja, säg så här, det är ju... De ska befria Master, den där som har kunskapet att kunna bygga upp ett samhälle. Och det är någonting som syns sen i slutet på filmen. Ja, just det. När de har bosatt sig i ruiner av Sydney. För då har han bevisligen hjälpt till att bygga upp elektriciteten och allting. Och dela med sig av sin kunskap liksom, till Precis. barnen där. Mm. Precis. Och Max fortsätter att vandra i ödemarken som han alltid gjort liksom. Det är
Som någon som återkommer i alla filmer liksom. Mm. Jo. Sen så är liksom en av de grejerna som jag reagerade på liksom på hans karaktär var väl dels hans ben. Mm. Tack på att i första filmen så hade han ju liksom blivit skjuten och han fick ju typ någon sån här metallled för att liksom hålla den i plats. Och i den här filmen så var den mer eller mindre borta. Ja, han hade ju ändå benet bundet, men det var ju inte samma liksom. Precis. Det är som att det har ju läkt som Ja. sagt. Ja. Jag tror det är väl kortare avstånd mellan första och andra filmen gentemot tredje filmen. Så. Jo, precis. Det stämmer ju. Någonting som jag märkte, det var ju tågspåret som såg fruktansvärt nybyggt ut nästan. Alltså det var alldeles för rent längs det här tågspåret efter de kom ut ur grottan från Thunderdome. Eller Bartertown. Jo, det känns ju liksom lite komiskt att de har lyckats fått ett tågspår att fungera mitt ute i öknen. Ja, det var som liksom, det var inget som så inne i staden var det som rostade grejer, men så fort de kom utanför så var det så jättevälskött tågspår. Men liksom det visar sig inte som att de har haft liksom, använt det någonting alltså, i filmen. Det är inget som påpekar att man använder det där tågspåret. Liksom, det är bara liksom, men det är ett fräscht tågspår här, liksom, perfekt för er liksom, flykt. Ja, precis. Så egentligen så borde ju allting ha varit rostigt. Ja, men alltså det borde varit mer liksom, eftersom att det kommer ju sandstorm eller något sånt hela tiden nästan. Och dustmoln, så det borde vara mer liksom lite mer skitigt och lite mer liksom, så täckt på något sätt. Ja. Det såg alldeles för städat ut, så det var någonting som bröt lite grann i filmen tycker jag. Jo. Sen är det ju skillnad på en öken som bara är sand och en som är mer liksom, ja, vad ska man säga, sten och buskar. Vilket som det skulle vara där. Jo, men det blir ändå liksom. Nej, men alltså, ja, vad säger, tågspår är ju knappast antikbehandlat. Ja, men precis. Det ser väldigt nytt ut. Ja. Det är i och för sig sant. Vilka skådespelare tycker ni sticker ut mest? Alltså som vanligt så är ju Mel Gibson, han är ju bara där. Ja. Han bara finns och allting rör sig runt omkring honom liksom. Och det, han är bara liksom den röda tråden som alla andra bara följer liksom. Så stannar han upp och så rör sig runt omkring honom och sen startar han något nytt liksom. Han bara byter ställe och så folk runt omkring han liksom för dialoger och draman och han är bara en sån liten del av det egentligen. Han kommer ju dit och blir tvungen att hjälpa till liksom. Och alltså jag vet inte, de som mest stack ut var väl Master och Master Blaster. Blaster och Master och Blaster. Ja. Det är en Liksom lite dåligt på namn. intressant detalj där hur han Master, hur han pratar så. Ja, För när han ska kommunicera med Blaster, då är det liksom väldigt enkla ord. Liksom ingen vältalighet alls. Men sen när Blaster blir dödad då, så då börjar han prata som en människa igen. För då är det liksom, då behöver han inte. ja precis. Han behöver inte dumma ner det. Nej, visst. För han är ju mycket mer intelligent än han verkar liksom. Jo. Och Auntie var ju bra också. Eller Mm. Tina Turner. Ja, Tina Turner, hon Mm. gjorde ett fantastiskt jobb. Mm. Jo, det var ju liksom lite kul att de fick ju liksom inledningen till filmen. Ja, och så har vi den här återkommande karaktären, han i flygplanen då, som var med i andra filmer också. Det är inte samma väl, som jag förstår. Men, Ja, det är inte samma men en liknande figur, karaktär. Ja, precis. Det är samma skådis. Jag tänkte ju på det för att hans tänder var ju liksom lite för rena. Ja, visst. Han har inte lika mycket plack den här gången. Ja.
Liksom jag tänkte bara, var har han lyckats bleka tänderna någonstans? Han var mer välstädad också. Ja. Liksom, med välskött liksom. Om man ska övergå till filmkonst. Eller film eller bildkonst blir det. Är det någonting som ni har att tillägga? Alltså, det är många mörka scener har jag märkt. I alla fall i första delen av filmen. Men det är som att de har bra belysning. Liksom det känns mörkt, men det är inte så mörkt så du inte ser någonting. Ja, liksom många scener i Bartertown, det är på natten. Ja. Och så sen har man de här scenerna i, ska vi säga, underjorden. Där de har den här grisfarmen för metangasen och allt det här. Och det är ju ganska dålig belysning för att de har ju helt enkelt inte teknologin att hålla den upplyst. Men det är så snyggt filmat. Som sagt. Det är inte för mörkt heller. Du ser vad som händer och vad det är för någonting i scenen. Men fortfarande så känns det mörkt. Så det är snyggt använt av ljus och liksom placeringen av allting tycker jag. Ja, det är ju en konst i sig att liksom kunna filma i sånt här dunkel. Och den här scenen när de ska utannonsera den där Thunderdome-fighten. Ljuset bakom Tina Turner då. Jag tyckte det var väldigt snyggt också. Ja, det är många sådana här effektfulla scener med solljus och lampor och sånt där. Just det blåaktiga ljuset Ja. liksom så. Väldigt snygg scen. Man kan säga det är lite som lite scen-showaktigt. Det, är Det blir ju det. Det är lite showbiz av det hela. Jo, jag kan hålla med. Och just det här med scenen när de flyger i slutet. När de har sakta ner filmen. Eller om det är lägre FPS eller någonting på filmen. Det känns som någonting som gjordes mycket då. Jag vet inte om det är liksom någonting de gjorde med vilja eller om det är bara liksom så att det är ett vanligt fel som hände. Det är som att filmen laggar. Fast det är inte laggar riktigt. Ja, alltså det har väl mycket att göra med dåtidens teknologi också. Filmen är från 1985. Var det inte typ, klassiken var väl att de körde typ i, vad var det? Är det 20 eller 15 FPS? Det var väl inte förrän när Sagan om ringen-filmerna kom som de började liksom att göra typ någon helt ny teknologi för att köra snabbare. Jag är för mig i alla fall. Jag kan ha helt fel. Det var mer. Alltså jag försökte i alla fall att skriva lite mer den här gången, men det var som att han bara skriva lite grann liksom när det väl var ljus och sen när det blev mörkt igen så var det som att nu kan jag inte skriva mer. Ja. Jag tänkte ju testa och skriva på telefon, men det gick lite sådär. Så länge vi har lite anteckningar så klarar vi oss ganska bra här. Jajamän. Då är det frågan om man ska, när det kommer till ljuddesign. Det känns som att det är väldigt trovärdiga ljud när de är liksom ute i öknen och där inne i staden. Ja, det är mycket susande vind om man säger så. Ja. För att liksom sälja det här med att det är en stor öken. Och så att när de liksom är inne i vad ska man säga, typ när de ska slåss i Thunderdome. När de håller på och hoppar. Ja, visst. Det är väl typ, är det någon typ gummigrejer eller typ någon sorts rep de använder för att kunna hoppa. Ja, det är någon sån här akrobatsele i grunden. Att man ska liksom hoppa runt i den där kupolen och samla på sig vapen för gladiatorspelet. Det är ju intressant att köra koreografi för det liksom. Det är en utmaning. Det är väl det jag kan komma på när det kommer till ljud. Alltså, annars så... Vi glömde ju bort filmmusiken. Alltså vi pratade lite grann om att det var ju bland annat liksom Tina Turner som körde i början. Och sen så är det väl typ mycket klassisk, vad ska man säga, det står det still i huvudet. Alltså, Filmmusik liksom. ja, klassisk filmmusik. Och det är som, de har den här grejen att när de är i Bartertown, då är det mycket så här industriellt, liksom de slår på metallföremål och metalltrummor och sådana saker. Liksom man får den här industrikänslan liksom att det är... Ja, det är en väldig kontrast till den här senare scenerna med den här stammen med överlevare. Ja, precis. Då var det mer liksom milt liksom. Mer vackert i musiken. Och så i öknen hade ju sin liksom mer dystra. Och så fort det kommer till de där ökenscener och dystra scener, då känns det liksom, det här är konande musiken för mig.
Det är det enda jag tänkt på liksom. Det är så här mer mäktigt på något sätt. Mäktigt tomrum. Jo, precis. Så de har verkligen delat upp musiken i liksom olika delar liksom, och de använder den så bra på alla typer av scener som sagt. Så du känner liksom att musiken ändrar sig beroende på vart de är någonstans i filmen. Så man känner igen sig så fort de kommer in i liksom staden. Då vet man att det här är staden. För du hör det på musiken på en gång. Liksom att det är alltså stadsbuller typ. Industribuller. Jo. Så det är väldigt snygg komposition måste jag säga. Jo, det blev ju liksom väldigt stämningsfullt och väldigt passande. Är det något mer du kan tillägga? Ja, jag tänkte just det här vi kallar för klassisk filmmusik. Det är ju märkbart att det är mera, det är större orkestrar och mycket blåsinstrument och sådär. Det märks ju att det är mera budget i musiken i och med att hela filmfranchisen har ju vuxit. Sen har ju Tina Turner också krypit in lite av sin musik i det. Jo, precis. Då är det frågan. Vad kunde ha gjorts annorlunda och övriga tankar? Ja, det enda jag kommer på är ju att det är inte så märkvärdigt, men det skulle vara intressant att se en ny utgåva med dagens teknik. Det skulle vara kul att se faktiskt. Typ en remake alltså. Jo, typ. något sånt. Det blev ju nästan en remake alltså på Fury Road. Ja, Fury Road är ju mer eller mindre remake av Road Warrior. Mm. Så visst skulle man kunna göra Thunderdome som en ny film fast lite annorlunda. Då är ju enda nackdelen att Tina inte finns längre, så någon annan måste spela den rollen. Och då är ju frågan om vem som skulle kunna ta den sortens roll. Jo, det blir svårt. Det enda de kan göra är att försöka hitta någon som liknar Tina i utseende så att den inte blir så stor. Mm. Alltså de behöver inte egentligen likna. De måste nog bara ha samma Aura. Ja, exakt. Det var det ordet sökte, tack. Mm. Jag kan inte komma på någonting som skulle kunna ha gjorts annorlunda förutom det liksom. Ja, det är de här tågspåren som stör mig. Alltså, det är Ja, just någonting som bara visas. De kunde bara visa en kort liksom, filmscen där man ser någon kanske jobba där. Alltså, någon som håller på med rälsen någonstans. Ja, det hade varit bra. Alltså, bara en hint liksom, att liksom, det är därför den är så välskött eller någonting sånt. Det var ingen hint alls om någon tågspår alls. Ja. Det bara fanns där. Jo, precis. Det var ju liksom inga tecken på att det fanns någonting där med tanke på det var ju mer eller mindre öken överallt liksom. Ja. För när det kom till Sydney till exempel, det var ju typ en öken där. Jo. Men sen liksom utanför, när Thunderdome, så var helt plötsligt det jättefint liksom tågräls. Det bara bröt från allting. Så var kommer det ifrån? Ja. Så där kunde de ha gjort någonting bättre tycker jag. Fått det se mer rostigt ut eller bara lite smutstäckt liksom på spåret. Jo, precis. Kan jag inte komma på några övriga tankar. Det enda jag kan tillägga till det här, för de som lyssnar så blev det liksom lite tekniskt problem förra gången. Så Ja, just det. vi var tyvärr tvungna att inte ta med förra avsnittet. Men det är liksom lite så här, man lär sig ju. Så att förhoppningsvis så kommer det bli bättre framöver. Så är det väl nästa gång så blir det väl att vi fortsätter med Fury Road. Vilket det blir, remaken av Road Warrior. Det är spännande. Det var ett tag sedan jag såg den faktiskt. Och det är samma här. Så får väl säga hej och adjö för den här gången. Ja, hej hej. Tack för mig. Hej då! Adjö.